Där kör. Tjena, det är Martin här och jag sitter här i Rädda Barnens tält, eller som vi säger på engelska. The Red Kids. Fast det blir det inte med dig så då. Ja, förlåt. Nej, det var inte bra. Men jag har ingenting att säga. Men jag tycker man ska försöka rädda barn så mycket. Men det är faktiskt ett rött barn på den här symbolen. Så det skulle passa med The Red Kids. Eller hur? Det är sant. Ja. Hej då.